Hej och välkommen till den här Spotlight-sändningen. Det har hunnit bli den 27 juli och förra gången vi sände så var det den 13. Och sen dess så kan vi konstatera, om vi tittar här på i chartet, så ser vi att den här blåa linjen, det är då det jag kallar för Spotlight-indexet. Och där lägger jag ju bara ihop stängningskurserna för de aktier som för tillfället ingår på Spotlight. Listan. Och det gör ju att aktier som försvinner har gått väldigt dåligt eller väldigt bra, eller hur de nu har utvecklats då, de är inte med i det här, är inte med heller historiskt, så därför så ska man ta det här med en liten nypa salt. Men i alla fall, rörelseriktningen och de stora bottnar och topparna, de blir ungefär så här i alla fall. Men det som är intressant då, och den stämmer ju också dessutom nu på slutet, det är ju det viktigaste, det stämmer ju alltid då, hyfsat i alla fall. Och det är ingen viktning eller någonting annat här med då heller. Det som då är intressant är att de senaste veckorna så ser vi att spotlightbolagen har generellt sett stigit hyfsat då. Och om vi jämför med OMXS30 som jag ju brukar inleda med, så ser det ut så här det senaste året, två år och det. De senaste två åren så ser vi att OMXS30 noteras för en uppgång med 12%, medan det då är en uppgång med 8,8 för Spotlight-bolagen eller Spotlight-indexet. Och senaste året så ser vi att OMXS30 har fallit med 18%, medan Spotlight-listan då har fallit med 34%. Och det är som jag sagt många gånger tidigare, att under uppgångsfaser så tenderar ju de här mindre bolagen då, du söker placera kollektivet sig mot risk, vill ju ta risk för att få bättre avkastning, och då stiger ofta de här mindre bolagen betydligt bättre, som vi ser i tydliga uppgångsfaser, så drar spotlightbolagen iväg uppåt, brukar göra väldigt mycket mer, och de faller också mer när det är risk off, när man försöker vara mer defensiv. Då söker man sig bort från risk mot mer defensiva aktier. Nog om det. Det vi kan konstatera är i alla fall att spotlightbolagen har fallit betydligt mer än OMXS30 till exempel senaste året. Då. Senaste tre månaderna så är skillnaden då minus 3,7 för OMXS30 och minus 12 för spotlightbolagen. Och tittar vi då den senaste månaden så ser vi att det är inte någon sån här dramatisk skillnad med minus 1,7 för spotlightbolagen och 2,6 för OMXS30. Och här tittar jag nu då sen föregående tillfälle, tänkte jag göra så där någonting här ungefär så. Då ser vi faktiskt att spotlightbolagen, har det varit lite uppgång, har stigit lite, något lite mer än OMXS30. Nog om det. De bolag som vi ska titta på idag, det är ska börja med Solid X och sen ska vi gå ner till Taurus Energy. Och det jag gör när jag tittar här, jag gör det ganska enkelt, och sen ska man veta också att teknisk analys på mindre bolag ska man ju också naturligtvis, man måste alltid ta hänsyn till det fundamentala, man måste också ta hänsyn till nyhetsflöden och annat som påverkar mycket. Men jag gör det ganska enkelt för mig här, jag tittar bara på ett antal medelvärden. Och jag tittar också på en känd, välkänd och väldigt bra momentumindikator som heter RSI. Men sen tycker jag även att man ska titta på sådana saker som volymbalans och annat. Och även så att säga sätta sig in i vad bolaget håller på med innan man kanske spekulerar och investerar i det. Hur som helst, så tittar vi på Solid X, så kan vi konstatera att här hade vi det jag kallar för en parabolisk uppgång. Och efter paraboliska uppgångar så är det angeläget att priset inte faller ner för långt. För då brukar det bli nedgångar hela vägen ner till där den här uppgången startade. Och den mest kritiska nivån för det är FIB 62. Alltså när priset har fallit 62% från den senaste toppen då hit. Den nivån vill jag se att den respekterar. Så här såg vi vid flera tillfällen att priset försökte hämta sig och stiga från den nivån. Men har då inte riktigt lyckats övertyga mig i alla fall. Den har varit nere under nivån. Det kan också ske, men det då återtar sig här, så är det lite svagt positivt. Så jag skulle vilja säga att för den här aktien så är det kritiskt att helst vill jag ju se att den här nivån håller, FIB 62. Men skulle 4,20 punkteras, då tror jag att priset kommer falla hela vägen ner mot 3,50. Här har vi en fallande motståndslinje som också är intressant, och skulle
priset bryter upp över 5,20, ja då skulle jag nu vrida om och bli positiv till aktien och tro på mer upp än nedgång så som det ser ut just nu. Sen är det ju inte jättemycket data som vi har att gå på när det gäller Solidex, men i alla fall så ser det ut. Jag sätter en trea på den precis som jag gjorde förra gången när jag tittade på den här den 12 januari. Det var så här borta, då sätter jag en trea då också. Jag sätter en trea den här gången med. Alltså neutral, kanske något lite svagt positiv. Sen har vi Sound Dimension och här sa jag förra gången att jag hade inte jättemycket data. Jag sätter 3 minus på den då, det sätter jag nu också för den delen. Har inte jättemycket data nu heller. Vi ser en liten tendens till att säljtrycket kanske har avtagit eller håller på att avta. Men det jag vill se här nu då, det är ju att priset bryter upp över den här nivån kring 2,20 ungefär. Jag vill se att priset bryter upp över den här nivån, att sen inte det omedelbart följs av en ny lägre lägsta. Det innebär att jag är fortfarande svagt negativ till Sound Dimension. Spacet har vi här och hade jag inte heller mycket data så har jag inte nu heller. Men lite mer i alla fall. Och här fick vi en riktigt kraftig uppgång upp till all time high nivån vid 7,50. Och sen har priset fallit tillbaks ner, har inte riktigt täppt till det här gapet. Visuellt har den gjort det, den har kommit ner till den här synliga delen när man så att säga. Man brukar säga att när man tittar in i ett gap så här då, här har vi då gapet och här har vi gapet. Och när man tittar in i ett gap så brukar man säga att den här delen då, det som man ser när man tittar in genom fönstret, det är den första så att säga. Här har vi då motstånd som vi tittar på och stöd som vi tittar på. Och när priset kommer uppifrån så blir det här ett stöd. Och där ser vi ju nu att det blev lite respekt här nere. Och priset har studsat upp sen det, så man kan ju säga att det är ju täppt visuellt kanske då. Nu är priset upp igen vid all time high nivån här uppe kring 7,50. Vi ser lite tecken på att det svansar till sig här, vilket innebär att det är ganska så stor risk för att vi ska få en rekyl. Men om den rekylen då inte punkterar FIB för den här senaste svängen uppåt, säger vi då. Om priset inte kommer ner och punkterar 62% nivån här någonstans då, 6,20-6,22 någonstans då, så kan det vara ett bra läge om vi får en stängning över föregående dags högsta att kliva på för uppgång. Och jag är så som det ser ut nu, så är jag positiv till Spacet. Sen har vi Spermosens. Och här sa jag förra gången då att vi har nu fått en rekyl. Det var den 12, var det här borta. Jag sa att vi har fått en rekyl, ska vi se var vi var den 12 här borta. En rekyl från den här paraboliska uppgången. Och då gäller samma sak. Jag vill absolut se att FIB 62 respekteras och hålls. Så här såg vi ett första test och höll ju nivån. Priset studsade upp men lyckades inte ta ut den senaste något lägre toppen än den här nivån. Och ner hit igen. Och då är det angeläget att den här nivån håller. För om den inte gör det så är det väldigt stor risk att priset ska ner hela vägen till den här zonen som jag kallar för hemmahamnen. Och priset kom ner till den här nivån då. Sen fick vi en ny lite mindre parabolisk uppgång. Det gäller samma sak. Vill att FIB 62 ska möta upp och respekteras. Det gjorde den inte. Priset kommer tillbaka till hemmahamnen igen. Och här nere vid den här nivån då har nu priset skvalpat omkring i flera månader. Och så som jag ser det så är det ju angeläget att den här nivån här nere vid 11,50 att den håller, för gör den inte det, då tror jag att det är risk för att det blir en nedgång som kan bli väldigt, väldigt jobbig. Sen om det blir så, det är en helt annan sak. Men det är lite negativ undertonen här tycker jag mig se. Rent tekniskt i alla fall så tycker jag att det här ser ut som lite negativ underton. Och då är risken större för att utbrottet sker söderut. Så jag är alltså negativ, sätter en tvåa på tre minus skriver jag här. Jag skulle nog vilja säga en tvåa faktiskt. Jag är negativ till Spermosens. Sen har vi Spotlight Group, fallande toppar, fallande bottnar. Och jag satt en trea på den förra gången jag tittade på den. Nu var här borta, neutral var jag då. Men sen har då den här nivån som jag nämnde punkterats och säljtrycket har tilltagit och vi har fått fortsatt nya lägre högsta och nya lägre lägsta. Och jag vill gärna se att priset, att köparna kommer tillbaka och tar ut tidigare högsta nivåer och sen att det inte följs av nya lägre lägsta. Fram till dess så kommer jag vara negativ till Spotlight Group. Sen har vi Streamify.
Och den satte jag en tvåa på nu här borta. Vi ser att primärtrenden lutar ju neråt. Och 50, 100 och 20 dagars glidande medelvärde pekade också allihop neråt då. Och nu gör de det fortfarande. De är dessutom sorterade för nedgång. Jag säger att G-krafterna är på plats när de ligger i den här ordningen då, kronologiskt med 200, 100, 50 och 20. Och det gör de nu och alla lutar neråt. Även om vi nu har sett en något lite flackare botten här kanske, så är det fortfarande så att det är lägre toppar som sticker ut och lägre bottnar som sticker ut. Och så länge så är fallet så är det stor risk för att den ska fortsätta neråt. Det var Streamify. Sen har vi Sustainion. Också en fallande trend som vi ser, ganska tydlig sådan. Och här ser det viktigt som att den här nivån vid 80 öre håller. Jag sa förra gången vi tittade på den här att det var viktigt att 1,12, att den nivån skulle hålla här borta. Här. Gjorde inte det, så sa jag det var det stor risk för ytterligare tilltagande säljtryck, och vi fick ett säljtryck ner hit någonstans då till 76 öre. Det som jag kan tycka kan vara lite intressant här nu då, det är att vi har ett sånt här utseende, nämligen en potentiell dubbel, eller vad ska jag kalla det för, trippel botten eller någonting sånt där. Vi har ju som vi ser här då en botten kring det här området, här har vi en botten och här har vi en botten eller lågpunkt. Och skulle den här nivån här uppe passeras, så är det ju goda förutsättningar för en uppgång upp mot hit någonstans, kanske mot ja, 1,65, 1,70, någonting sånt där. Och då kan det ha blivit en så pass positiv trend så det drar med sig en positiv volymbalans och ett utseende som gör att ännu fler lockas in, och då kan den passera den här nivån ganska enkelt. Men just nu så är det mer som pekar på ned än uppgång. Men ändå ska vi hålla koll på den här, för jag tror att en passering av den här nivån som jag sa här uppe vid 1,24 eller vad det nu kan vara. Japp, 1,24. Om den nivån tas ut, ja, då har även MA200 tagits ut, ett icebreak alltså. Och får vi då stängningar här ovanför, vilket vi inte har haft på länge, som vi ser att så fort den här nivån har utmanats så är priset fallit tillbaka ner och säljarna tagit över. Så får vi någonting annat då, nämligen att vi får stängningar i den övre delen av candlen och svansarna på nedsidan eller höga stängningar. Då är jag, tror jag att det kommer trigga ytterligare uppgång. Sydsvenska Hem satte jag en trea på förra gången, det var den 26 januari. Jag var neutral här borta, sen har priset fallit tillbaka ner under den här nedgången. Den hade vi inte då, den var det. Ner under den här nivån som vi hade här borta vid 102. Och fallit tillbaka hela vägen ner mot 78. Nu ser vi visserligen ett kanske avtagande säljtryck, men jag tycker inte än så länge att jag ser några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaks, så därför så sätter jag en tvåa på Sydsvenska Hem. Sen har vi Synkro, haft en fallande trend under lång tid som vi ser. Satt en tvåa på den här förra gången här borta, och det var ju tydligt en tvåa. Däremot så ser vi nu lite tecken på att säljtrycket kanske är på väg att avta, kanske eventuellt skapa någon form av rund botten. Är inte riktigt där ännu, men det kan vara en intressant aktie att hålla koll på. För behöver vi se att vi får en passering av den här nivån kring 47 öre och inte en ny därpå följande lägre lågpunkt, ja då kan det absolut bli ett spännande läge i Synkro. Vi är inte riktigt där ännu. Det var en extra stämma igår. Den har inte lett till någon större rörelse än så länge i alla fall. Synthetic MR har vi här, om det nu uttalas så. Den satte jag en trea på förra gången vi var här. Och sen fick vi en punktering av MA200, ett svagt återtagande som blev falskt. Och höll på att kämpa med att bryta sig loss och upp över medelvärdet. Men det, till slut så gick luften ur och priset föll rejält. Då har den tagits upp och skapat någon form av ny platå, tycker jag det ser ut som. Och en passering av högsta nivån i den här platån då, som vi har vid 41 kronor, ställer ju insiktet upp mot det här gapet som vi hade här inför den 6 april. Som vi då hittar kring ungefär 47-48 kronor någonstans. Skulle vi då istället få en punktering av 30 kronors nivån, så ställs ju siktet in mot lågpunkten som vi har borta vid 22. Jag är svagt negativ. Jag tycker den här platån ser lite intressant ut trots allt i Synthetic MR. Så, och nästa aktie, det är Tendo. Den har jag inte haft med tidigare. Den har inte varit noterad så länge. Och
det vi ser här är att vi har lägre toppar och lägre bottnar fram till nu. Då ser vi lite tecken faktiskt på att lågpunkterna här är åtminstone tenderar till att vara något högre. Men det jag skulle vilja se här är att den här högsta noteringen som vi har där vid 4,14, jag vill gärna se att den tas ut och sen inte följs av någon ny lägre lägsta. Så min bedömning här blir att jag är svagt negativ. Men som sagt, det kan vara en intressant uppladdning här. Och sen sist har vi då Taurus Energy. Och här har vi också en, tycker jag, intressant konsolidering. Ganska tight range och små, mestadels små rörelser då. Så att en tvåa förra gången höjer det till en trea. Det närmar sig nu. Det är inte jättelångt kvar till priset närmar sig MA200. Så det blir kul att se om den passeras. Om det kan kanske trigga lite köptryck. Intressant och spännande som sagt när det väl bryter ut från sån här låg volatilitet. Och med det så tackar jag för mig för och tackar dig som tittade på det här. Och vi kommer vara tillbaka, eller jag kommer vara tillbaka med en ny sån här spotlight-analys den 10 augusti. Och då är du välkommen igen. Ha det så bra till dess. Hej!